kan bryta. Det är det som är så roligt när man har så höga kanter, för då kommer bra vattentryck ner ju, så hittar man på något område där man vill, ha vatten. Och det som är lite fiffigt med elfiske då, det är ju att fisken påverkas bara så länge som strömkretsen är sluten, så pinglar den till. Så ni ser ju, när den väl kommer upp i luften så är den helt pigg på direkten. Och de här fyra vi har fångat nu, eller fyra är det, de simmar omkring grann. Så, ska vi hälla ut fiskarna? Det görs ju mycket utsättningar, men det är egentligen bara här västkusten och ner till, säg Malmö kanske, som de flyger hit, eller som de kommer hit av sig själva. Sen har vi öringarna, och öring och lax är ju, fiskevården har ju ägnat sig väldigt mycket om det. Man brukar kalla dem prickig fisk, och tittar man på dem ovanifrån så ser man öringen är prickig och laxen är leopardfläckig. De här skulle jag tro, de är så stora att de tänker sig nog att vara kvar i år. När de är 15-18 cm, så de som ska ut i havet, de blir blanka nu. Och de flesta har nog gett sig ut i havet. Och sen växer de där i 1-3 år kanske, och sen kommer de tillbaka på leken. Men den här är alldeles nykläckt. Vad kan det vara? 35 mm? Tack alla som dök upp.